Jag tittar på foton när jag börjar och den slutar 12 och jag har varit biskop och 20 år äldre är jag. Det ser så ut på bilder. Vi skriver 2003. Visbön är Sveriges största stift till ytan och omges av alla de sju haven eftersom Svenska kyrkans utlandsförsamlingar har förts till Visby. Det här året har också Gotlandsbolaget varit i Kina och byggt sig en ny färja som här anlöper Hemahamn för första gången. Ön är populärare än någonsin hos turisterna som sätter sprätt på sommargotland. Stenindustrin knaprar på Kalksteinsberget lika mycket som landhöjningen är årligen. I Butleskogarna bränns ännu kalk på gammalt vis som används till både kyrkor och gotlandshus. Kalkpatron vet när ugnen är klar. Oh, nej, nu får det jävla vara bra nu. Bruket är nedlagt, men sockerbetor odlas ännu för transport till Köpingebro i Skåne. Militärutbildningen vid P18 finns kvar, men inte stridsvagnarna. Högskolan lockar allt fler studenter. Och i klosterruin spelar Shakespeare i sommarnatten för 14:e året i rad. Men hur är det med kyrkan? Ja, det rullar på. Först och främst och före allt annat länder dig, Herre, till ära. Är det för långt ifrån? Så. Ja, då tar jag det från början. För första gången ska en ny biskop i Visby stift väljas direkt av gotlänningarna istället för att som tidigare utses av regeringen. Svenska kyrkans utlandsförsamlingar är numera en del av Visby stift, så sammanlagt finns 118 utsedda röstberättigade. Hälften lekmän, hälften präster. Men sen enligt 7:e paragrafen i samma kapitel så ska själva valet föregås av ett påval och få nominering av kandidater, och det är just därför som vi kallar det hit ikväll. Spänning och förväntan råder i domkyrkan när nomineringsvalet inleds. 17 präster och lekmän pläderar för 11 av de 13 förhandsnominerade kandidaterna. Inte mindre än 4 röstberättigade för 42-årige Johan Dahlman. Däribland Christer Engelhardt som framhåller Dahlmans ambitioner. Han nämner identitet, armkrokar och återväxt.
Och det kan man ju fundera över vad det betyder. Vi behöver en kyrka med låga trösklar, högt i tak och som har en stor värme och generositet att erbjuda oss alla. En röst i samhällsdebatten, det är domprosten i Växjö som jag vill nominera, Johan Unge. Lennart Kinnander har varit på skutrådskonferens och fått frågan: hur ser det ut med kandidaterna bland biskoparna där i Visby, eller blivande biskopskandidater? Och när jag nämnde Johan Dahlman så mottogs det med storlek. Och jag var förvånad över att Johan var så känd i skutskretsar. Vi gör i mycket stor utsträckning ett val av en biskop för hela Gotland i första hand. Och i lika stor utsträckning ett val av biskop till Svenska kyrkans internationella arbete. Många av de kommentarer jag har fått från mina insändare har jag fått från mitt i livet-människorna. För dem har Lennart Koskinen varit andligt vägledande med många tillfällen i radio- och tv-framträdande, där han med sin förmåga att på ett enkelt, greppbart och varmt sätt förmedla både tröst och utmaning, lika väl som kristna värderingar och andliga sanningar. Jag tycker inte att vi ska vara ensamma om hans kapacitet, för han, vi kan gärna ha kvar, men han tycker att han har kapacitet för mycket mer än ett litet pastorat. Och han har fått erfarenhet ifrån hur det är att vara i Visby stift som ingen av de andra kandidaterna har fått. Och han har lång erfarenhet ifrån skut och han är en duktig predikare och dessutom, och hans största plus är kanske att han har en hustru bakom ryggen, och när det börjar blåsa i toppen kan det vara bra att ha någon som är ett väldigt stöd, och därför förstår jag och be Hammar. Den människan som jag vill lyfta fram här ikväll, det är Lars B. Stenström. Lars, han är ju gotlänning. Född här i Visby, uppvuxen här, funnits med i de gotländska sammanhangen mycket länge, även om han nu bor på fastlandet ett bra tag. Han är 54 år gammal. Det är en kunnig man. Han är klok, han är engagerad. Han har en stor empatisk förmåga. Han har respekt och ödmjukhet inför livets gåvor och dess uppgifter, inte minst på grund av egna erfarenheter. Att vara en lyhörd andlig ledare med ett lyssnande öre och att ha en god teologisk kompetens och att ha ett ekonomiskt sinnelag var några av de kriterier som vi tog fram när vi pratade om vad en biskopskandidat skulle ha. Och det här uppfyllde Karl-Erik Sörberg väl. Det måste vara oerhört värdefullt att till ett stift få en som har varit med och genomfört den nya kyrkoordningen i ett annat stift. Där man nu har satt många av de problem vi har haft och har lärt dem därifrån att tillämpa i fortsättningen här. Jag tror Johan Unge kommer att bli en bra biskop i Visby stift. Även jag vill plädera för Johan Dahlman. Jag är 53. När förtroendevalda i Visby stift träffas, då är jag ofta ännu bland de yngre. Det är ingenting som jag tycker är särskilt positivt för hur det ser ut bland förtroendevalda. Det vittnar om att det finns ett skriande behov av en föryngring. Jag vill tala om modernitet, att vi har en kvinna som är nominerad tidigare. Hon är då rektor för Pastoralinstitutet i Lund. Och bland annat genom det så är hon en van ledare. Och i det jobbet så träffar hon många, både unga och gamla. Hon har erfarenhet från församlingsverksamhet och från annan verksamhet, även från utlandstjänst. Inte från skut, men det
är hon har varit utomlands och både jobbat och läst. Hon är som person nytänkande och kreativ. Hon är glad och har en positiv utstrålning. Hon bejakar sång och musik. Hon är uppvuxen i glesbygd i Småland och vet vad kyrkan kan betyda för ansvaret för bygden. Visst är det fantastiskt med det lilla stiftet med de stora möjligheterna som har blivit det världsvida stiftet med de många bra biskopskandidaterna. Det är fantastiskt, de är bra allihop. Men jag skulle särskilt vilja lyfta fram Anders Alberius. En lyhörd ledare med god samarbetsförmåga. Och det har Anders, det vet jag. Han är bra på att lyssna. Jag heter Agneta Söderdahl, finns uppe i norr på Fårö. Jag vill nominera och plädera helt kort för Johan Blix. Han är en ledare som får folk att följa, inte att lyda. Han är dessutom en av få kyrkoherdar i Stockholm som har konfirmandgrupper. Och det har han därför att han tycker det är så oerhört viktigt med ungdomsarbete. Han är rak och fast i sin ämbetssyn. Och det är, som kollegan Patrik så väl uttryckte, något oerhört viktigt för oss här på Gotland. Vi behöver en kursändring. Jag vill lägga min röst på Johan Dahlman. Jag skulle vilja låta er ta del av vad några människor som har jobbat tillsammans med Johan under olika delar av hans yrkesverksamhet, vad de säger om honom. Herr biskop, herr Olofsson, ärade åhörare. Det här kommer mig att tänka på Sven Stolpes berättelse. Låt mig berätta. Tål ni höra mer? Min kandidat i det här biskopsvalet är professor Carl Axel Aurelius, kyrkosekreterare, vikarierandes generalsekreterare i Uppsala och satt i Linköping. Vid prästmötet fick jag för mig att Carl Axel var en lämplig efterträdare till biskop Björn Fjärstedt. Och det sa jag till honom. Och man får alltså skriva ett namn. Ett namn. Om det står fler än ett namn på valsedeln, då är den ogiltig. Alltså jag vill bara visa att domkyrkoförsamlingens valurna är två. Ja, då var det bra. Min nästa. Lena Färdling. Gustav Pettersson. Alexander Färdling. Så öppnas ytterkuverten på röstsedlarna från utlandsförsamlingarna och rösträkningen påbörjas. Vi ber att få uppta valförrättningen. Under personeringen kommer de inkomna brevrösterna öppnats och blandats med övriga röster. Och Johan Dahlman har fått 26 röster. Elisabeth Järve har fått 14 röster. Johan Unger har fått 10 röster. Anders Alberius har fått 10 röster. Lennart Koskinen har fått 10 röster. Lars B. Stenström har fått 9 röster. Carl Axel Alberius har fått 9 röster. Carl Erik Sahlberg har fått 7 röster. Johan Blix har fått 5 röster. O.B. Hammar har fått 4 röster. Ingvar Bengtsson har fått 2 röster. Beskedet att H.B. Hammar bara fick 4 röster kommer chockartat för honom själv och han lämnar in sin avskedsansökan till kyrkonämnden i Öja.
Som en offentlig orfil, säger han. Besvikelsen är djup och bitter. 10 år i Skjut och 2 på Gotland gör mig till en unik kandidat, säger Hammar, som nu vill lämna Visby stift. Så nu får man tänka om vilken man ska rösta på nästa gång. De lokala tidningarna, radion och tv lyfter nu biskopsvalet till den hetaste nyheten på Gotland. Det högkyrkliga i till exempel Visby domkyrka kännetecknas av att man har, vad ska man säga, ett rikt ceremoniell och att man har dräkter och kåper, många funktionärer i kyrkan, att man använder procession och kors, mycket knäfall och rökelse och röda lampor och sånt som känns främmande för traditionen för kyrkolivet här på Gotland. Man ger sig som förtroendevald i ett pastorat på verksamheten i ett annat pastorat. Jag undrar vad man skulle tycka ifall Visby domkyrkoförsamlings kyrkoråd satt igång och kritiserade ett pastorat ute på landet. Kyrkonämnden i busspastoratet osäker var Johan Dahlman, som fick överlägset flest röster i nomineringsvalet till ny biskop, egentligen tycker om kvinnliga präster. Han är inte en tillräckligt stark försvarare för kvinnliga präster. Det tycker vi är nödvändigt. Det är en jämställdhetsfråga. Jag känner Johan Dahlman en del. Och han är djupt bedrövad över att bli framställd som någon kvinnoprästmotståndare. Och manliga präster i Visby har ringt och krävt en ursäkt och tyckt att busspastorat inte ska lägga sig i deras sätt att hålla gudstjänst. Ligger inte någonting i det? Jo, det gör det ju på sätt och vis. Men vi tycker väl att de har drivit sin högkyrkliga stil på gudstjänsten i en alldeles för extrem riktning som skrämmer iväg folk från kyrkan. Insändardebatten fortsätter att rasa. En del skribenter tar nog chansen att lufta gamla motsättningar som inte kandidaterna har en aning om. Den 4 mars hålls en hearing i Visby. Kvar finns nu 7 biskopsämnen. Carl Axel Aurelius är aktuell för Göteborg och har därmed lämnat återbud. Kandidaterna grillas i 4 timmar. Som inledning får de var sitt ämnesområde inom ramen för tankar och synpunkter kring angelägna frågor för Visby stift. Det är ett betydelsefullt tillfälle som vi har här ikväll när vi får ge varandra möjlighet att genom lyssnande och samtal få bilda oss en uppfattning om och skapa goda förutsättningar för biskopsvalet i nästa vecka. Inför ett fullsatt auditorium ger alla kandidaterna ett bra intryck. En och annan liknelse slinker också med. Det var på den tiden då man skulle bedriva konfirmandundervisning i skolan, för det var ett nytt grepp. Det blev ofta lite tungt och trögt så där precis efter skoldagen. Lars förklarar skapelsen för ungdomarna, men lyckas inte reda ut vad Gud skapade människan till egentligen, och han vädjar om hjälp. Och då får en av konfirmanderna något förklarat i blicken och säger till sin förvåning. Denna förvånande avbild är människa. Och med insikten om att vi har skapats till att återspegla Gud, så borde människosynen vara kyrkans starka sida. Det här att vara kristen för mig, det är ingen abstrakt sak. Det är inte idéer eller tyckanden eller åsikter, utan något väldigt konkret och vardagligt. Det har med gudstjänst, bön och bibel att göra. Jag tänk, det beror helt på hur dagen faller. Så sa den svarta vita zebran bak sitt galler. Tänk, flyttar jag med blott en liten bit så lyser jag emellan gallren enbart vit. Jag sens moralen här av självklart följer. En god placering själens svarta strimmor döljer. Innerst inne är det väl det som ledarskap handlar om. Om att vara, inte bara synas vara. Chef, det är ingenting man föds till, det lär man sig. Men ledarskap, det handlar om någonting helt annat det. I kyrkan är det Gud som tjänar oss. Och sedan, när vi har fått den andliga påfyllnaden, då vandrar vi ut igen, ut ur kyrkan, för att tjäna Gud i vardagen. Det är en gammal, god luthersk syn. Men i den synen ingår att gudstjänsten är nödvändig för att vi ska kunna förverkliga vår kallelse som människor och som kristna. Vi måste slippa detta med den andliga mjölkmaten.
där vi varje söndag gör samma sak som tidigare, och de gudstjänstvana inte får mycket nytt med sig och de ovana ändå känner sig främmande. De här 5 åren i Tanzania var för mig glesbygdspräst från Jämtland. Jag kom som kyrkoherde därifrån. Det var det stora lyftet i mitt liv. Att få möta en ny kultur, ny kyrka, nya människor. Jag mötte den brunbrända kristenheten. Och det kanske inte är bekant för oss alla, men att kyrkan föddes brunbränd, blev vit på 800-talet och är nu brunbränd igen. Och om jag ser mig runt omkring här i biblioteket så är vi bara en massa undantag i den kristna världsfamiljen idag. En kristen idag i världen, en global kristen, är mörkhyad och är ung. De som arbetar i Skut, de möter den här pulserande världen. Jag gratulerar stiftet till att på det här viset få en vitalisering och kanske också en korrigering som vi behöver i vår västliga, ganska sekulariserade kyrka. Behöver mötet med den här levande kyrkan, den brunbrända kristenheten. Jag tror att det är så att det finns en relativ likhet mellan kristendomen och andra religioner. Och det främsta där, skulle jag vilja säga, är tron på Gud. Gud som skapare. Tron på människan i betydelsen av människovärdet. Det är oerhört betydelsefullt. Och vare sig vi är muslimer eller kristna, så ska vi vara gifta med en partner. Det är inte någonting som är speciellt kristet, att vi ska ha ett äktenskap där vi är gift med en. Utan det är någonting som Gud har lagt i skapelsen. Det är många vackra ord här ikväll. Och jag vill instämma i allt som har sagts hittills. Det gläder mig, för det betyder att om ni lever upp till era vackra ord, mina vänner, mina kollegor i detta podium, så blir det ju en bra biskop, vem som blir, det tror jag nu också. Jag skulle också vilja säga några vackra ord om kyrkotillhörighet och framtid. Och det första är att Gud älskar världen och har skapat alla människor. En banalitet kan det tyckas med de stora orden, men det är det inte för mig. Det är till och med lite provocerande, men också oerhört viktigt med tanke på den världsomspännande del av vår kyrka som Skut just utgör. Men jag ser det också så att det handlar lite grann om en sorts rangordning. Gud älskar världen, inte bara kyrkan. Kyrkan har ett uppdrag i världen, och det betyder att vi som går in och tar ansvar i kyrkan, vi är viktiga. Och det skulle jag vilja lyfta fram. Det är min ledarskapsbit i det här, att vi är viktiga tillsammans. Ja, jag är från Radio Gotland. Jag tänkte säga, jag heter Gunnar Wallin, och nu tänkte jag bara fråga Karl-Erik Salberg. Du pratar om att Gud älskar 3 gator. Vilka gator är det? Det är inte min copyright, men jag för vidare. Det är Vintergatan, han är bakom skapelsens skönhet. Det är Golgatan där Jesus dog för oss. Och det är gatan. Att vi inte bara ska sitta inne i kyrkorna. För att man ska inte lämna ifrån sig makten över sin egen situation till någon annan. Men ett sånt här val, när det pratas mycket om ledarskap, chefskap, så är det ju väldigt viktigt att man tänker, hur ska den människan vara som ledare? Men gud, nu har den gått av. Nu tar vi om det här. Ja, det sägs att jag är ointresserad. Jag tycker att alla kvinnor ska vara lite fjära, man ska inte vara alldeles för lättflörtad. Sen tror jag att det finns väl ingen klok människa som inte har viss ålder inför i biskop. Hearingens ljud sänds via nätet till utlandsförsamlingarna. Ja, hej, det är Inger Svensrud. Jag tänkte jag skulle ringa och kolla att du har det hela bra. Det gör det. Och du kan hänga med i det här med hur... Efter paus ställer väljarna frågor. Det har varit en hetsk insändardebatt. Här, där har framförallt er syn på ämbetsfrågan diskuterats av andra. Jag tycker att det ska vara intressant för oss som är elektorer att av er själva ha er inställning. Jag lämnade Göteborgs stift för 25 år sedan. Lämnade Göteborg bakom mig. Jag valde när jag skulle prästvigas att inte vigas för Göteborgs stift utan för ärkestiftet. Och det gjorde jag en enda skäl.
Jag vill inte vara ett stift där det fanns en stark kvinnoprästmotstånd. Det är inte min kyrka. När det gäller ämbetssynen så tror inte jag att en kyrka kan leva med mer än en ämbetssyn. Jag tror att vi kan leva med mångfald och respekt och ekumeniskt samarbete med andra kyrkor. Men det grundläggande att vi måste kunna respektera varandra så pass att vi kan samarbeta och fira nattvard tillsammans. Det tror jag är hög tid, det är grevens tid att vi börjar göra det. Och jag tror att en del av det som väcker den största ångesten, sorgen hos människor som finns både innanför kyrkan och utom kyrkan har att göra med det. Kent Österdahl frågar om svagheter. Men berätta inte om de andra svagheter utan håll dig till era egna. Jag är dålig på det mesta och därför blir det mycket Guds nåd över mig och väldigt goda medarbetare. Det är ett under att någonting funkar. Jag kan inte sjunga. Någon mer som inte är sångare. Det är min ödmjukhet som gör min storhet så sympatisk. Hur går det med räven när du är 28-0? Vad var det sist? Ja, det var 28-0. Det är plötsligt klart. Psalm 419, den första och fjärde vers. Utses Peoneogar och Anna Björklund till bisittare. Ja. Då finner de utsedda. Jag ska nu läsa upp ur kyrkoordningen vad som sägs om biskopsval i det 8:e kapitlet, paragraferna 26 till och med 39. Stiftsstyrelsen bestämmer tidpunkten för biskopsvalet. Paragraf 27, för att avge sina röstsaker. Behörighetsprövning inför biskopsvalet. Ansvarsnämndens beslut. Svenska kyrkans ansvarsnämnd för biskopar förklarar enligt 8 kapitlet 8 paragrafen första stycket och 25 kapitlet andra paragrafen första stycket kyrkoordningen. Anders Alberius, Carl Axel Aurelius, Johan Dahlman, Elisabeth Järle, Lennart Koskinen, Carl Erik Salberg, Lars B. Stenström och Johan Unger behöriga att biskopsvigas. Rolf Ström, Helena Månsson, Barbro Lagergren, Ingrid Smitsarve, Gunnar Westberg, Johan Dahlman, Elisabeth Järle. När alla stiftets röster räknats har Johan Dahlman fått 38 röster, Lennart Koskinen 22, Johan Ungvar 15, Elisabeth Järle 13, Anders Alberius 13, Karl-Erik Salberg 5 och Lars Bein Steinström 5. Ingen har fått mer än hälften av rösterna och det blir därmed en andra omgång. Så nu har jag varit pensionär några... En vecka är det väl, ja. Så jag gör små saker så tänker jag... Stressa inte nu, då har alltid sakta så ingenting går fel. Jag känner ju det att jag har ju jobbat i 12 år under ständig tidspress. Och sen trodde jag då när jag blev biskop här att jag ska väl ha 5 dagars vecka som alla andra. Men så blev det. Ja, jag hade nog haft en idé om på den tiden att man skulle vara... skaffa sig en lektorskompetens till ett läroverk. Så jag hade nog tänkt mig historia och latin eller något sånt där som var lite lagom torr yta att ha sina egna aktiviteter inom. Men så fanns det också en kombination där man skulle kunna ha religionskunskap plus historia. Ja, man kunde till och med, tror jag, möjligen kunde ha ett lektorat, till exempel historia och religion. Så då när jag började tycka att jag skulle sätta mig in i det där med religion då,
så hade jag väl det först som tanke. Och inte att bli fullföljd till en teologikandidat och bli präst och så, utan... Fanns det någon i släkten som hade studerat teologi? Nej, absolut inte. Inte på något sätt. Norrköping, där jag växte upp, var inte en stad där man då på den tiden funderade över att tycka att religion var någonting som hörde framtiden till. Det var en slags studium på eget ansvar i väldigt mycket. Och det var egentligen ingen som tog ansvar för om man blev färdig eller inte färdig. Och det fanns inga regelverk egentligen, utan den tiden var det ju viktigt då att vara färdig och ha en examen så man kunde då försörja en familj sen då när det kom in i bilden, som det gjorde för min del på slutet där då. Och då gällde ju fortfarande det att skulle man gifta sig så skulle man också kunna försörja en hustru, och det var på den tiden som det rimligtvis blev barn med en gång om inte något speciellt inträffade. Så att vi gifte oss då ett halvår innan jag var färdig. Virginia, som hade då färdigutbildat sig till sjuksköterska, operationssköterska, fick en tjänst vid Lunds universitet och kom till Lund och bodde naturligtvis på sitt håll, och jag bodde på ett studentrum. Studierna i Lund, ja. Mm. Prästvigning här i Visby, Sankta Maria. Vägen till Gotland sen då? Ja, att biskoparna hade själva kommit överens om en regel att de skulle inte ge tjänstledighet för högre studier med mindre än man hade tjänstgjort ett par år i stiftet. Det där hade de ångrat då, för det blev inte bra då. En del stannade vid universitetet och blev aldrig prästvigda, och en del kom ut i en prästskola och sen var de där, så var det liksom inte så mycket att bryta upp och börja studentliv i Lund igen. Men Olof Ferlin var då relativt ny, han var en nyutnämnd biskop här och tillträdde väl då 1 januari 62 ungefär. Han tyckte då att det är bättre att prästviga dem och ge dem tjänstledigt för högre studier, så kanske de kommer tillbaka i en form eller annan. Så att egentligen var det att jag fick tjänstledigt med en gång om jag kom till Visby stift. Mm. Jag kände Olof Ferlin lite grann, alltså i den mån man nu kände en biskop på den tiden, men jag hade haft lite kontakter. Och han var nyutnämnd och jagade lite prästkandidater där då i Lund. Så jag prästvigdes i maj, 20 maj. Och det var egentligen skälet till att jag kom till Gotland. Jag hade inga kontakter med Gotland i övrigt med då. Efter lärartiden i Lund flyttade Björn och Virginia genom Svenska kyrkans mission till Madra i Indien 1968, där Björn i 8 år var lärare på dess teologiska seminarium och kom därefter till Uppsala som missionsdirektor. Ja, nu hade jag varit där i Uppsala i 14 år också. Kom där med mitt hemstift upp då. Egentligen så hade Bertil Werkström redan 4 år innan frågat mig, eller sagt så där jag var upp. Jag var hos ärkebiskopen i ett ärende, missionsärende, och då sa han, har du tid att stanna kvar ett tag? Och då sa han det, att kan du inte tänka dig att signalera att du skulle kunna vilja komma i fråga för att bli biskop? Och jag sa att nej, det är liksom inte min, jag är ju teolog egentligen, och papper och sammanträden och sånt där. Och så gick jag ut då. Men så vände jag själv i dörren då och sa att det skulle möjligen vara då lilla Visby, mitt hemstift. Skulle det bli aktuellt så lovar jag att inte säga nej då. Och ja, då gjorde jag inte det. Har man redan då någon strategi och ambition för att kunna leda stiftet? Har man det med sig när man kommer? Ja, det på sätt och vis kanske. Jag hade ju som du säger jobbat mycket med internationella frågor, levt i Indien sen som missionsteolog och missionsdirektor då, haft mycket tankar och funderingar. Så jag skrev ju då något herdabrev då till Visby stift, Gotlands kyrka i livets mitt. Och det var väl, och det är väl alltid så när man börjar sådana jobb, det var också när jag blev missionsdirektor, man tänker nu ska jag sätta det hela på en tydlig rörelse i en viss riktning och sådär, och sen får man ju lära sig att så fort går det inte. Man får nöja sig med att möjligen ha sått några frön då. Man rubbar inte invanda banor. Det är ett 1000-årigt system här med. Kyrkan var ju liksom först på platsen, och när sen affärer och
skola och bank och post och annat som var för något 100 eller knappt 200 år när det lades ner, så jag önskade att kyrkan skulle inte gå samma väg utan fortfarande tro på det, för det finns en, det finns någon slags lojalitet mellan socknarna och deras kyrkostruktur. Kyrka och samhälle har i en väldigt stor grad samma intressen, alltså det goda för alla människor och solidaritet med alla. Du försökte övertyga gotlänningarna om det här med ordet och sakramentet. Ja, det är ju den grundläggande, ja, överhuvudtaget allmänkyrkliga traditionen, men också egentligen den ursprungliga lutherska idén, som man kan se i många av våra kyrkor när de bytte ut de gamla medeltida altarskåpen mot ett stenhugget altare, så satte de ju nattvardsscenen där. Och tanken var ju att en från predikstolen predikade rättfärdiggörelsen genom tron alena skulle man vid altarbordet få försäkrat och själv så att säga personligt ta till sig. Men jag är naturligtvis medveten om att många gotlänningar tycker att det är något knepigt som inte behövs. Många gotlänningar tycker inte alls att man behöver gå i kyrkan eller vara med i kyrkan mer att den finns. Mm. Kan det vara så att det finns egentligen två kyrkor på Gotland, två kyrkolinjer, en episkopal och en fåordig släktledstrogen där prästerna kommer och går, heligheten kan bli outsagd av församlingens? Jo, det har jag naturligtvis funderat mycket alla dessa år. Inte bara nu sedan jag blev biskop, utan jag har ju suttit nästan alla somrarna där ute i Janga och gått i söndagarnas gudstjänster där. Och, jo, visst, jag har funderat mycket över det. Det som är min... Jag tror ju själv att för den äldre generationen, när de tycker att det räcker med vår nedärvda andlighet som vi har, oavsett om vi springer i kyrkan som de ibland säger eller nöter kyrkbänken, att det fungerar ändå, så tror jag att jag kan förstå vad den äldre generationen menar. Men jag ser ju, det kan ju ingen människa undvika att se väldigt tydligt, att denna typ av trostradition förs nu inte över till den kommande generationen. När jag var ny här så jobbades det ganska mycket med sockenutvecklingsprojektet, och det gjorde jag att jag menade att kyrkan kan inte plötsligt säga att vi ska liksom strunta i socknarna och slå ihop dem och sådär, utan ska, ja, men finns det både från län och kommun ett sockenutvecklingsprojekt, ska vi naturligtvis ligga i linje med det. Du kommer en hel del internationella erfarenheter, och det har fortsatt till exempel Life and Peace och, ja, Kyrkornas världsråd och, ja, så. Men det har gått bra att kombinera det med det. Ja, det tycker jag nog. Alltså Visbybiskopen har ju alltid ansetts ha lite mera tid i och med att stiftet inte är så stort. Nu är ju så att närheten kräver ju mera jobb på sitt sätt, så det är inte så enkelt. Men visst har jag kunnat fortsätta med några av de frågorna. Tanken fanns ju innan och några arbeten, men att kunna så att utveckla det låg i luften då, och biskoparna innan har ju i många avseenden, Tore Furberg var ju också en biskop som hade haft genom att vara missionsdirektor på annat sätt internationell, och även Olof Herlin på sitt sätt, även om det då var mest vissa östkyrkliga kontakter, men tidigare, inte Anderberg kanske så mycket, det tror jag inte, men Gunnar Hultgren och David Ysander satt ju med i det som då var Svenska kyrkans sjömansvårdsstyrelse. Det var redan då en liten tanke att ska inte hela saken tas över av Visbybiskopen. Jag gjorde ju tidigt så då att jag tog upp det med mina biskopskollegor och sa att jag driver inte den här saken om inte ni ställer upp för det. Det är bättre, säg nu om ni inte ställer upp allihopa och säger att det här är en bra idé. H.B. Hammar skrev som kyrkoherde i Rom en artikel. Han var ju kyrkoherde i det systemet i Rom och kunde säga att ja, men vi behöver en biskop, klar biskopsordning, så att det håller ihop på det viset. Och
Visby stift har ändå en möjlighet att hantera det. Så det ska man ha äran för. Mm. Mm. Så nu har Visby stift och Svenska kyrkan i Uplandet samma biskop och samma domkapitel. Ja. Blir det en fortsättning med resten av Svenska kyrkan i Uplandet? Jag säger ju att de kyrkliga systemen är sega, så det kan ta sin tid. Mm. Men det tror jag nog också, det tror jag redan jag vet att min efterträdare förstår att det här får liksom medvetet flyttas steg för steg till en klar idé om vad det handlar om. För flest röster. Och paragraf 7, den andra valomgången ska lägga rum den 9 april 2003, varvid rösterna bara får avges. Och Johan Dahlman och Lennart Koski. Ja, jag tycker det har varit ett bra. Vi har fått bra information och det har gått att plocka fram kandidater. Och jag tycker det är väldigt bra att vi som röstande har direkt så att säga, utslag i röstningen. Va? Det är en fördel att vi som väljer direkt utser, till skillnad från det gamla systemet. Däremot saknar jag personligen den här möjligheten att skriva tre namn på valsedeln. Vi hade så många goda kandidater i tidigt skede här. Helena, det här med mediepådraget som faktiskt har varit kring biskopsvalet, hur har du upplevt det då? Om man ska se till intresse, om det ska spegla ett intresse, så tycker jag nog ändå att man kan säga att det är ett ganska stort intresse. För att om man har följt debattsidorna i tidningarna så har det varit ganska många artiklar. Men det är ju en hel del så här som personangrepp och det tycker jag är lite tråkigt. Svårt att förhindra i och för sig, tror jag. Vi är så ovana i Sverige med personval. Alltså det har precis nyligen introducerats i det politiska livet och det gör ju att vi, liksom det här att plädera för någon och att tala egen sak, det är vi ovana vid. Från Söder, Medel och Nordertredingens valkretsar förs valsedlarna till Helgeandshuset. Jag framför det här till biskopen och har han någon anledning att fråga mer så får han inte. Intresserad av med. Hur biskopen stod på en av dem då när han invigde en av biskopens. Och så då så förklarar jag det slutliga sammanräkningen för biskopsvalet öppnad. Då har vi alltså gått igenom det och då så ska vi nu räkna rösterna. Koskinen, Dahlman, Lennart Koskinen, Dahlman och Lennart Koskinen. Mm-hmm. Ja. Och 53 röster utav 114 avgivna, det ger 47%. Och Lennart Koskinen erhåller? Han får 60 röster. Och 60 röster utav 114 avgivna, det ger 53%. Mm. Och som sagt, sammanlagt avgivna, det är 114. Så kanske man ska, det finns ju beslutet finns ju med här Torsten, att man ska lägga sin bilaga. Och då så har jag klubban den. Då förhålls det så då att Lennart Koskinen erhållit mer än hälften av rösterna, är han vald till biskop i Visby stift. Men det här kändes så utmanande. Kombinationen med det gamla Gotland och Visby och historien. Och utmaningen utåt med Skut, hela utlandskyrkan. Jag ville ju väldigt gärna detta. Sen kom jag till Gotland och kände lugnet och värmen och glädjen. Och så tänkte jag att det här är någonting jag vill sätta mina rötter i. Vi kändes inte som konkurrenter. Det kände jag inte. Och särskilt som jag ju då inte alls var inställd på att hamna med i slutomgången. Jag kände nog att vi har ju hållit på med detta med utlandskyrkan och jag har ju varit församlingspräst och på något sätt så samföljer ju allt det i den här uppgiften och så tänkte jag, här kanske jag kan få utlopp för allt det jag brinner för. Jag har ju ibland varit kritisk mot kyrkan och jag menar att är man trogen mot budskapet, mot kristendom, mot Jesu utmaning, då måste man ibland vara kritisk mot kyrkan som organisation. Det är ju en mycket mänsklig organisation med alla mänskliga brister.
I mitt arbetsrum i Stockholm hade jag en stor tavla av Luther. Där Luther såg väldigt sträng ut och varje morgon jag kom in i rummet så tittade han på mig och liksom frågade: "Nå Lennart, har du tänkt fortsätta reformationen idag?" Det har ju lyft fram väldigt mycket att jag var ung och att jag skulle vara där så länge. Det fanns andra konflikter under ytan och då användes den här, kanske debatten blev liksom som ett uttryck för andra konflikter. Det var många, många gotlänningar som tyckte om mig och så var det några fler gotlänningar som tyckte om Lennart Koskinen. Jag tänker tillbaka på Gotland och Visby stift med glädje och värme och alla vänner jag har fått där genom den här tiden. Så att för mig är det bara positiva minnen. Ungdomsfrågorna ligger absolut högst. Om vi inte kan nå ungdomarna, då kommer vi inte heller att kunna fungera som kyrka. Ungdomen vill ha kvar sjungarna i Jesajama. Ja, jo, men det gör jag. Jag har själv arbetat som konfirmandlärare, haft konfirmandläger i 15 år ute i skärgården. Jag har ensam seglat mycket och då har det varit lite av en retreat. Jag söker mig ut på havet, jag för samtal med vår Herre, har tid att tänka. Jag har alltid också när jag har seglat använt sextanten och är intresserad av stjärnorna. Så bilden kommer egentligen därifrån att biskopen ska tyda himlens tecken i en överförd mening. Hur är det med den finska tangon? Ja, jag dansar gärna tango. Det är härligt. Jag ska åka till Argentina i vår i skutsammanhang till Buenos Aires och då hoppas jag få dansa tango där också. Den är lite snabbare än den finska men det är samma rytm. Du har som ingen annan biskop före dig engagerat dig mycket och haft synpunkter på Gotlands utveckling i stort. Ja, jag är ju fascinerad av det och kyrkan kan liksom inte leva något liv som är skilt ifrån vad som i övrigt gäller för hela det här geografiska området. Du använder ordet rikt och flödigt i debattinlägg och då får också gängledare då ganska ilsket ibland. Är slagen allt för visionära? Gotland nu mitt i Östersjön och där fanns ju en slogan när jag också kom här, va? Navet i havet. Och mitt teobalt engagemang har ju haft den roten att Gotland vill vara knuten både mot Sverige men också mot den öppna Östersjöområdet. Och där kanske jag kan säga att jag tycker att jag lyckats bättre än det som händer här på Gotland. Då. Men, jag förväntar mig naturligtvis inte att alla ska instämma i vad jag tycker och tänker. Jag kan visst förstå att en del tycker den där arroganta rackaren, alltså han bara kör på. Men när vi träffas så uppträder de i alla fall med mycket stor vördsamhet och en slags personlig vänskap, även om vi har haft delade meningar. Ja. Claes Engström är ju en speciell person, men han vill ju samtala med någon. Och har ju på sistone uttryckt till och med en särskild tacksamhet över att det... Ja, alltså det är ju lite rörande nästan att bara det att man har svarat har betytt någonting. Han och jag har faktiskt jagat tjuvar en gång nu för inte så länge sedan. Det var rätt spännande. Det var någon som hade gjort inbrott i de här sparbössorna. Och jag insåg att det hade hänt precis nyss när jag kom in i kyrkan. Så jag sprang ut och då kom biskopen. Så jag frågade om han hade sett något och han var med mig på jakten direkt där och jagade runt. Det var ganska spännande ett tag. Så då han backade inte för det. Tyckte jag var ganska kul. Det är ensamt då med biskop? Ja, det är det. Det är det. Och där fungerar faktiskt biskopskollegiet. När man väljer biskop så tror jag många inte tänker på att en biskop inte bara är biskop i ett stift utan i hela svenska kyrkan och att det är väldigt betydelsefullt hur ett biskopskollegium i sin helhet ser ut därför att det är en stödgrupp faktiskt. Där kan även biskopar faktiskt få gråta en stund. Det händer. Somliga har haft det så svårt. Vi hade ju samman med biskopsvalet nu en hel del som skrev där. Jag fick en del smällar också. Det var väl avsett så. Och det är klart det kan klia lite nu säger jag faktiskt ifrån mig för det var nog för det här var inte sant en gång. Men det går inte för det bara skapar värre.
kan inte alltid i ett massmedialt sammanhang förklara vad jag är, kan vara bunden av för utgångspunkter, vad jag har rådgjort med mina biskopskollegor, vad de har tyckt att man skulle hantera ett visst läge. Jag prästvigde ju någon då som det var diskussion omkring vad han egentligen var för slags ull, och det är klart att jag hade en bakgrund i biskopsmötets diskussion att de vi har tagit, de måste vi fullfölja. Hade varit annorlunda, tror du, till och med lättare för en biskop av din kaliber att haft ett storstadsstift och far den här både framåtsyftande och intellektuella debatten? Nej, så man, det beror på vad man nu menar med en sån fråga. Men på ett sätt är det ju lättare. Här på Gotland, om jag säger någonting så tar de ju det i tidningen. Jag var ju inte så många år här, ett par år förrän det här med, det var ju ett våldsamt tryck att jag skulle flytta över till Växjö då. Det var då Jan Arvid Hellström, min kollega, dog i en bilolycka, och de sa då flera av mina kollegor att det där måste du ta. Som väl var följde jag inte för en frestelse. Kameran kommer in för sent för att vi ska förstå sammanhanget med Albert Engström i Björns predikan. Men vi bevittnar när Björn elegant tar sig förbi ett spratt som hans ögon spelar honom. Och han lägger ut texten om Israels folks vandring genom öknen. Och det livnärde sig på nötter. Låt oss begrunda dessa ord. Hur svårt var det inte för de små barnen som ännu inte hade några tänder att tugga nötterna med? Och hur svårt var det inte för de gamla som inte längre hade några tänder? Låt oss betänka detta ännu en gång. Och de livnärde sig på rötter, står det faktiskt. Ja, men det får bli samma utläggning i alla fall. Engström, prästätare som han var, sätter in stöten mot diskrepansen mellan andens duva under predikstolstaket, ungefär som finns också här i predikstolen, över prosten, och sen då prostens tillkortakommande i sin predikouppgift. Och jag hoppas att ni, och ber att ni tre, Doris, Per och Martin, som prästvigs i pingstens och hänryckningens tid, inte ska behöva drabbas av samma illmariga kommentar i församlingarna där ni kommer att verka. Ni vigs nu i hänryckningens tid, som inte bara är försommarens fägring, utan pingstens tid. I meningen kyrkans tid, då andens vind ska föras ut i världen. Herre, kom till Doris granne med din heliga ande och tag henne i din tjänst som präst i din kyrka. Herre, kom till Martin Lokrans med din heliga ande och tag honom i din tjänst som präst. Jag och er, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Jesus Christ, our Lord, and the blessing of God Almighty,
The Father, the Son, and the Holy Spirit be among you and remain with you always. Amen. Och det är du som står först, så var snäll och ställ dig där nu, och så i den ordning som du står. Lite egna uppfattningar. Dankbar zurückschauen auf ihre Jahre als Bischof in Gotland. Men vad bra, men du håller ju inte upp med. Ja, men håll man lika. Men du. Två 200 gotlänningar är med på biskopsvigningen i Uppsala. Från Visby går två fullsatta bussar. Ja, det är väl ganska intressant att komma till Uppsala domkyrka och se en sån här. Det blir ju, jag har aldrig varit med om en sån här stor sak förut, så därför jag åker. Har du varit med och valt den här också? Nej, det har jag inte. Jag har bara hört talas om på radio och tv. Det börjar alltså 11.00 och beräknas hålla på till 12.45. Sen är det bjudna till Gotlands nation. Är det trångt här? Så här timmarna innan vigningen denna påskningen, hur känns det då? Det känns förväntansfullt och det känns som ett heligt möte man går till. Jag är inte nervös för jag lägger det hela i Guds ärkebiskopens hand. Känns det inte i alla fall ganska ansvarsfullt och tungt att få det här ämbetet? Ja, ansvarsfullt gör det. Men tungt inte i en negativ mening, därför att man vet att man klarar det inte själv, utan man är beroende av både en stor medarbetarskara och det är ett lagarbete i hög grad och ytterst naturligtvis med Guds hjälp. Hur är det nu att komma till Gotland sen som biskop? Ja, det är fantastiskt. Jag har ju redan flyttat till Gotland och känner mig redan som gotlänning och talar om dem på fastlandet. Det blir Sveriges minsta och största. Minst i invånarantal och störst till ytan. Det passar mig bra.
svenskarna utsätts till biskop i Visby stift, vilket kyrkostyrelsen härmed bekräftar. Paulus skriver till Timoteus: ha det som du har hört av mig till mönster för den sin förkunnelse, i tro och kärlek genom Jesus Kristus. Bevara genom den heliga Ande som bor i oss det goda som har anförtrotts dig. Uppsala den 17 juni 2003, på kyrkostyrelsens vägnar, H.G. Hammar, arkebiskop, Carl Axel Aurelius, tillförordnad generalsekreterare. Genom val har kyrkosekreteraren, teologie doktor Carl Axel Aurelius, utsätts till biskop i Göteborgs stift, vilket kyrkostyrelsen härmed bekräftar. Vi kan visst lära av både fariseer och teoretiker. Av fariseer kan vi lära att vi ska inte jämföra oss med det han gör. Vi ska inte jämföra oss. Jag kan inte låta bli att i det sammanhanget citera vad Hammarskjöld som säger just detta. Man säger: ödmjukhet är motsatsen till självförödmjukelse i lika hög grad som till självförhävelse. Ödmjukhet är att icke jämföra sig. För vi kan givetvis också jämföra oss med vem är ödmjukelse, vem kryper med sig. Särskilt om man står i sätet. Sakramenten rätt förvaltade och barmhärtigheten utövad efter Guds vilja. En biskop ska viga och visitera, uppsöka. Vill ni i Guds förenigaste namn borttaga er uppdraget att vara biskop och utöva detta så att du blir ära kyrkan till Gud och Guds vilja förverkligad i världen. Ja. Ja. Jag kom inte skapa av samma väsen som Fadern och honom genom ditt biskop. Låt oss påkalla Gud för det. Gud, vi tackar dig som i din stora kärlek till oss människor sände din son Jesus Kristus som frälsare och att träna dig. Herre, kom till hjälpare till oss igen med din heliga hand. Få tag på honom i din tjänst som biskop i din kyrka. Herre, kom till Karlastad av Jesus med din heliga hand. Och ta honom i din tjänst som biskop i din kyrka.
reporterna tänker inte uppehålla er så länge, men de vill bara ha någon kort kommentar från er båda om hur det känns och sådär. Det var ett fantastiskt vigningstal ärkebiskopen höll. Jag tänker ta med mig den här kombinationen ödmjukhet och mod. Nej, jag tyckte det var fantastiskt också att få vara med om det här. Och göteborgarna som sjöng från läktaren, det var under nattvarsgången tyckte jag var. Vad tänkte ni där inne? Var det någon gång en liten såhär, vad har jag gett mig in i? Nej, det var väl lite sent att tänka så. Fantastiskt var det, vackert. Det tror jag blir bra. Jag har träffat hans sekreterare i domkyrkoförsamlingen här i kyrkan idag. Och hon sa att han var en fantastisk person. Och samarbete med. Så jag hoppas det ska bli bra. En fantastisk upplevelse. Har du varit med om någon vigning förut? Aldrig, aldrig. Och det här är väl sista gången man har chansen. Vad tror du om Lennart här nu på? Jag tror på han hela tiden. Faktiskt. Har du varit med och valt också? Nej, det har jag inte varit. Jag har haft eget val. Jag fick den frågan som jag är en av dem som har röstat. Och jag har röstat på Lennart Koskinen. Och då fick jag frågan av kyrkans tidning. Ja, men tycker du inte att Johan Dahlman var ett bättre namn? Han är mycket yngre. Eller tyckte du han var ung? Och då sa jag, och helt bortsett från åldern, utan det handlar om kompetens. Men det var två duktiga kandidater. Det är en utmaning, för han måste ju också samtidigt fara skut till Visby stift. Men jag tror att han, med den person han är, att han kommer att fixa det. Herr Dom! Tack, nej då. Sinulla on siis suomalainen tausta. Miten uskot sen näkyvän piispan työssäsi? Ehkä olen vähän lähempänä maata ja olen vähän tällainen suomalainen jurrikka. Vi är ganska trötta i fötterna faktiskt. Mm. Även om vi är vana att gå annars så känns det i fötterna att vi har varit ute hela dagen och gått. Och det var rätt så trevligt om man får kalla det för det. Där träffades alla gotlänningar och man höll tal till den nya biskopen. Fick du hälsan också? Ja, jag trängde mig faktiskt inte fram för jag tyckte att det var så hemskt mycket folk. Man vet inte riktigt vad man ska säga i ett sånt där läge. Och biskopinnan kom fram och hälsade på oss faktiskt, för vi stod där och i vägen på henne på något vis. Ja, vi såg stolen där hon satt, men inte henne själv. Det fick vi faktiskt inte. Vi såg inte i processionen när hon kom. Ja, jag var i alla fall inte tillräckligt uppmärksam på. Hon är ju så liten så hon syns inte så bra. Jag har inte varit med om någon sån här stor högtid förut. I domkyrkan i Uppsala har jag faktiskt aldrig varit i förut, så det var en riktig upplevelse att se den stora kyrkan. Och sen har vi varit i en gemenskap här på hela resan, så det var mycket roligt. I Faderns